kan gärna få en till. Så har Rättvisa skipats på sitt eget speciella sätt. Försiktigt spel. Det är försiktigt än tidigare i matchen. Det här är väl den längsta duellen på 5 set. Fascinerande. Nu då? Nej. Har du sett på maken? Och han vinner den bollen. Med tålamod. Ja, och han hade tålamod. Han förirrade sig inte en enda gång. Han visste att han måste slå hela tiden. Men han ville absolut inte slå bort bollen. Därför blev det, så att säga, 3/4 fart på bollen. Och han får mycket applåder här. Han har blivit publikfavorit, precis som Lee Gunsang. Hans defensivt spelande landsman har blivit tidigare. Och nu har ju Kim verkligen chansen att göra Lee sällskap i semifinal. Starkt att komma tillbaka efter det som har hänt honom. 3 poäng. Ett och samma sätt. Han blir ifrånfagen. En new server. De tar god tid på sig. Det är däremot inte enligt de nu gällande reglerna. Femte avgörande set och 19 lika. Kan inte bli mer spännande. Åh, så står han en sån där med. Oj. Och Kim har matchboll. Han vänder 0-2 mot Erik Lind. Nu har han vänt 0-2 och skaffat sig en matchboll mot den olympiske mästaren anno 88, Yoo Nam-kyu. Bra första attack. Jo har klarat den första matchbollen. Vi har 20 lika. Han tvekade aldrig. Han tvekade inte ens en hundradel sekund. Det gör de aldrig, de här killarna med den spelstilen. De måste sopa till bollen. Även när det inte är i läge faktiskt. Serven ställer Yu som lyfter ut sin retur. Och vi har en andra matchboll för Kim. Det är Kim som har publikens stöd. Parallell till föregående boll. Serv. Och returmiss. Det är dåliga serveturer på båda hållen. Matchboll nummer 3, lite vunnen med hjälp av tur. Spelet har gjort
pressat, mycket känsligt läge. Ja, en väldigt svår poäng han gjorde. Han tryckte ner med backhandsidan nästan. Han var ju inte riktigt i balans heller. Men han hade ingen val, han var tvungen att trycka till på något sätt. Så har vi Da Capo igen. Antingen är det en mycket, mycket bra serve. Ja. Eller så en väldigt dålig return. Ja, men det är ingen särskilt farlig skruv ändå. Men det är att då Sydkorea, han vill ha en så låg retur som möjligt. Han är rädd att få upp den ett par centimeter för hög. För då kommer bara en smäll direkt. Och då riskerar han hellre att den eventuellt kan ta i nät. Det är ju naturligtvis fel. Barnen ska ju över nät under alla omständigheter. Jag utesluter inte heller att det är vissa nervösa inslag också i detta läge av femte och avgörande set. Han klarat tre stycken matchbollar, Yunam Chu. Han klarade två mot Peter Karlsson igår. Det tyder på mental styrka i mycket utsatta lägen. Nu har han sin första matchboll. Vilket läge han fick. Ja. Och vad glad han blir. Yunam Kyu, Sydkorea. Klar för semifinal på Kim Song-hui's bekostnad. Men inte saknades det dramatik. Varken i den här matchen eller den här sockdagen. Ja, det var ju kul tycker jag.